Det är behandlingsanstalt. Vad menas med det? De flesta av våra klienter här har något form av missbruk och vi bedriver behandlingsverksamhet. Vår största är ju 12-stegsbehandling. Många gånger så kan ju kanske missbruket ligga till grund för deras kriminalitet. Så kommer man till, kan man hjälpa dem med deras missbruk, att de kommer till rätta med det, så kanske man kan hjälpa dem med komma till rätta med kriminaliteten också. Här inne har vi en avdelning och där finns det 20 rum för de interna då att bo på. Vi har en likadan avdelning till. Vad är de interna här? Dels så har de ju, det finns ett allrum med tv och sånt som så de kan sitta och titta på tv. Och inne på sina rum så sover de ju naturligtvis. Och ja, det är ju, de äter frukost och går inne på avdelningarna och det är ju den tiden de inte är ute i någon sysselsättning, så är de ju mycket inne på avdelningen. Just den här avdelningen här är ju för de som går på 12-stegsprogrammet. Så att alla som bor inne på den här avdelningen är delaktiga i 12-stegsprogrammet. Detta är ett av våra programrum som vi har här på anstalten. Och här bedrivs framförallt ett program som heter ETS, som står för Enhancing Thinking Skills, som ska hjälpa dem som deltar i programmet att tänka på annat sätt eller se konsekvenserna av sitt handlande och så vidare. Vad är STH? Det står för situation, tanke, handling. Och det är ju hur, när man är i en situation, hur man tänker och hur man handlar. Och det kan man ju göra på många olika sätt. Hur ser en vanlig dag ut på ditt jobb? Om man börjar klockan 7 så är det upplåsning på avdelningen. De intagna får frukost och sånt. Ja, har vi ju visitationer, vilket innebär att vi går igenom alla rum dagligen på i bostadsrummen och sånt och området och så. Så är det utsläpp till sysselsättning. Vissa sitter ju i behandling under dagen. Vi har även en verkstad där de jobbar. Snickrar bland annat, ja. Och så. Vi har en skola, ett lärcentrum. Och vi har även en tvätteri här, så att det är några som är ute och tvättar och intagnas kläder och sånt och tvätten här. Så att det är lite varierat. Här tvättas ju de intagnas kläder. Är det en intagen som har lagt sig i kläderna för att söka rummet? Vi tvättar ju alla kläder här. Så att de kommer ju aldrig ut från området, kläderna. Nej. Utan de är ju här. Det hade de inte haft mycket för. Nej. Nej. Tror du folk blir bättre att sitta inne? Jag hoppas det. Att vi kan hjälpa dem. Så att de kommer ut med bättre möjligheter och chanser att kunna leva ett bra liv. Allra bästa är ju när man får den belöningen att man hör att det går bra för någon som har efter frigivning och sånt. Absolut.